heter det, sa du? Gurkmaskin. Nu är det vlogg, nu är det Almia. Och vi ska göra om konceptet för, vad heter det? Preffskanalen, det sa vi ju i ett inlägg och i en annan video. Men det tar vi mer sen på Almia. Så stay tuned. Nu är vi på Almia. Och jävlar, jag vet inte varför jag skakar, men jag har varit här och stressat sönder och fattat as mycket bilder. Jag tänker, följ med oss på Almia. Så tänker vi, eller hur? Yes. Blir det bra? Let's go. Ja, konceptbil. Fantastiskt. Fan, får man ta i den? Ja, kändis. Vad bra. Har du skaffat kameraman med nu? Ja, jag är för fan. Du har steppat upp gamet. Jag skulle haft mygga. Jag vill låna min. Jag får det. Nej. Vi har satt på en kändis, kollat på konceptbil. Men sjukast av allt, det är här. Kom med, vi snabbspolar. Det här är sjukt. Vi har dratt en googling, jag och kameramannen. 100 millar, sinnessjukt. Alltså, tänk alltså, ja, men jag har så mycket pengar. Så att, vi skickar på en vackjävel där. Inte en käft får gå in och titta på bilen. Det är knappt att jag får titta på bilen här typ. Helt efterblivet. Ja, den är fet. Sen har jag stått här och fotat lite. Och inte på den här än, men här kommer. Det står ju inte här nere. Jag vet inte om den är äkta, för den har inte lika mycket. Är den äkta den och? Varför har han så mycket skydd för? Vad sa du nu? Ja, men den där nere där vi. Ja, jag menar den här är äkta. Varför det har Google. Ja, men vad fan, det kan man ju tänka. Du har bra betalt då, eller? Ja. Bra pengar. Okej, okay, nu har jag fastnat över vakten, men helt efterblivet dyr bil. Foto kommer på det. Vi kanske kommer foto när vi står där och köter lite med vakten. Men i alla fall. Och nu åker vi på copyright strike. Det är coolt. Det är fränt också. Ja, baslådan i bilen. Fan, mer puts på den här än på en ny bil liksom. Ja, men helt retard. Bättre lack på den här än en helt ny bil också. Dan, vi kan kolla på den också. Men här... Riktigt fet. Inte jättemycket på amerikanare, men när de är i toppskick. Men den här, det är ju Järrug som har gjort den. Det är ju... Jag kan göra den när jag redigerar den här. Hur många gånger jag säger efterliv någon? Men det här är ju en BMW 7-serie. Jag vet inte om det är 7... Jag tror det är 730. Tre liters och dieselsexa, 730, det är bara en BMW rakt igenom med en jänkarskal på. Ja, fett. Helt. Det är nästan så jag hade kunnat om den alltså. Bra filmning igen. Fan vad jag behöver mygga, eller? Ni hör ju inte vad jag säger. Nej, det lär ju vara så. Ja, vi får se hur mycket ni hör mig när det liksom är mycket folk, musik och så vidare och jag springer 3 mil framför. Men ja, vi får se. Kommer ni ihåg avteckningen på den här eller? Den är ju fan lackat om den. Ja, den var röd förut va? Ja, den var aldrig röd. Ja. Var det Ferrari röd förut? Och så har det varit många färger. Plåtbreddat. Det är legitim bakom där. Easy peasy. Det är bara epor här inne. Åh, fan! Mm.
ses där. Jag är för kort. Vi ses där. Jag sa ju det, mäklaren. Sopfet. Mäklaren är bilvård till mäklaren. Det är väl enda rätta, eller? Fett jävla svart är det i alla fall. Ja, det är det. Jag trodde det var en I8 först när det var när jag kollade bakom. Det här är inte riktigt fan automatiskt. Mm. Det ser man inte ofta för övrigt. En brud som äger den. Ja, så är det. Mm. Det är fett. Mm. Titta på den här då. Vi ska köpa en sån här. Vi ska köpa en sån här. Titta. Nu var nog vi att ta i kanske, för jag vill inte ha någon, men absolut. Ah. Nu var ju vi att ta i kanske, men ja. Ja, men han bakom där, för han ska stå för halva. Just det, perfekt. Då behöver jag lön för det här. Kan väl få en sån. Fantastiskt. Ja, men den var fett. Ja, men sån här som måste vi köpa till kanalen, eller vad säger vi? Ni, vi. Tummar upp eller tummar ner då? Smärsa den jävla fullknappen också. Så här. Bara. Blir det en sån då? Jajamän, det blir en sån. Jag lovar, det blir en sån. Fan vad gött. Ja, ser det lite något mer roligt eller? Det står något grönt jävligt fett där. Ja, E46. Den måste vi ju se. Vad tror du? Vad kan han börna med den eller? Slö. Slö så fan. Slö. Han har slicks i fram också. Nej. Då betyder det att det är slött. Ja. Ja. Det här är riktigt mot. Ja, det är fint. Det är fint. Nu går vi ner i månen. Vi går till B-hallen nu. Vi är i A-hallen. Det kommer bli bilder och sånt här på Instagramen, men vi går till B-hallen innan det kommer 1 miljard folk hit, som ni redan har gjort. Ja, det var tidigt insläpp. Ja. Riktigt tidigt insläpp. Klockan är ju 9.39. Och det är redan full plåta här inne. Ja. Sjukt. Ja, efterblivet. Men kön gick ju runt hela parkeringen också. Gjorde du det? Ja, den gick hur långt som helst. Så jag fattar att de släppte på. Jävlar, eller? Ja. Oh ja. Nej, men vi får köra på. Så vi syns i B-hallen. Nu är vi i B-hallen. Och titta vad fan som står här framme. Varför, nu, varför har du ett objektiv i handen? Jag ser att jag kan ta det. Ja, det är för att om den här ramlar ur så kostar den pengar. Då är du fucked. Yes. Ja. Känner ni igen den här eller? Säger jag, för jag tror inte ni hörde. Känner ni igen den här eller? Den här är ju en OJ-bil på kanalen. Vi har fan åkt med den här bilen. Det gick så in i helvete. Och ändå var handbromsen på bakdäcket. Nej, det gick så in i helvete. Skoj! Skoj! Hur många av bilarna här har du redan filmat liksom? Förutom på Elmia? Ja, men säg på kanalen innan och sånt. Jag vet inte, jag har inte varit överallt. Än. Nej. Men jag vet inte, vi kanske ska göra en till count. En. Jag vet en andra också, det är en Scirocco. Och jag vet en tredje för övrigt. Vänta, så ska vi ordna en provtur i Porschen där också i början, eller hur? Ja, ett sätt. Ja, fett värt. Köra själv. Fett värt. Fett värt. Men vi kan gå till den andra då, och den. Den vet till och med er, nytt folk på kanalen vad man gör med den bilen. Följ med. Ser ni det borta eller? Men du, ser du inte EPA? EPA? Det står ju Volvo. Det är sant.
Men den här Volvo, den här repan har ju en liten turbo i. Ja. Har ju lite snäckare. Ja, men synd att den väger 30 då. Det är ju snabbast upp till 30. Vi har ju den berömde vansinnes Starleten som har varit en golf innan. För övrigt så har han tvättat bilen. Det trodde jag inte när han sa att han skulle ställa ut på Elmia. Brukar inte den typ vara kölsvart eller? Jo, jo men. Ja. Överallt. Ja. Överallt. Typ här. Jättesvart. Du, jag ser någonting som är tryckig. Helt efterblivet. Något för dig eller? Går det att burna med en eller? Då kan vi köra. Tror du det går? Jävlar! Vilket bygge. Titta sulorna då. Hur fort går han till 30 tror du? Just det, det är en epa också ju. Ja. Shit. Nej men riktigt ballbyggare, riktigt ball. Det här ligger pengar i. Så in i helvete. Det kan vara balla också. Ja. Mm. Du, Arvid ser led ut. Vad fan går vi inte hälsa på han för? Kom här. Arvid. Tja. Läget eller? Det är bra. Fem. Jo. Fan, måste ju ha fan steppat upp gamet här nu. Hålla sig uppdaterad. Ja, ja, för fan. Har ni några bra deals idag? Det är klart. Polemaskin 50%. Det ska man inte bort. Formlanspaket 349 spänn. Paketet är billigare än formlansen. Kos står ju precis bredvid. Precis som förra året har jag för mig att de gjorde. Kom in. Han, ryktas, nu vet inte jag hur sant det är, men det ryktas att det här är hans sista bil. Den rastlösa själen, det tror inte jag ett skit på. Nej, det tror inte jag heller. Alltså, sopfeta fälgar då. Jag gillar dem. Tack för det. Alltså, det är ju vågat att köra guntonat. Det är ju vågat. Fan, vilket konstigt ljus det blev med den där. Ja, jag kan tänka mig det. Ja. Så ni får ursäkta. Du får ursäkta, det är en dålig kameraman idag. det är nog linsen som är problemet. Nej, jävligt snyggt. Som vanligt. Som är på det. Som vanligt. Men nu kör vi nästa bit så vi kan vinna med allting. Ja, det är det också. Man behöver ju fan vara här två dagar. Ja, jag tror fan det. Du, S2 Kenny. Har ni sett den, vad heter det? Stockholm Open-videon. Jävligt bra faktiskt. Om inte så kan man ju se den. Ja, det kan du bara den göra. Den ligger ju någonstans ligger här i kanalen. Tuben. Det är nästan mest visade på kanalen. Kanske kan lägga upp en sån där... inte anekdot eller vad heter den där påminnelsen är här uppe någonstans. En pling! Ja, sån där. Eller en, ja, exakt. Den här är efterbliven snabb. Alltså på riktigt. Du, man ser den här på något sätt. Mm. Jag, någonstans har jag hört att den är till så här, ja men det är 1200-1300 hästar någon nu. Var det inte den som typ när han kör... Jo, alltså han satte sig så in ja. I helvete. Jamen, jävla gött. Det är en sån motor som sitter i min bil. Jag ska sätta en sån i min bil. Ja, just det. Ja, vi rullar vidare då. Det står lite i kameramannens byxor.
det stretar emot här. Jag som är dålig på hur man säger E-modeller, det är en E28 va? Ja. Completely stock från factory. Ja, exakt. Look at this. Typ en 518 eller? Ja. Oh my god. Oh my god. Direkt när det står något sånt här på en motor. Då står det i byxan. Då. Du, jag får nästan gå hem och göra något annat nu. Gör en 180 för övrigt. Ja, va? Gör en 180 för övrigt. Åh, oh, satan. Det är alltså kopian då? Ja, det sägs att det är kopian. Men det kan ju vara så att jag kan skit på varandra. Ja, det är så. Men han snackar ju ändå om att den var värd typ 15 millar. Jag tänkte om det stod liksom med replika eller någonting. Ja, men det gjorde det. Det är superfett. Men det var skönt, man kommer lite närmare den här bilen. Sitter ingen vakt här och sitter liksom. Nej. Soft. Så bara så här, en plus en grej att den kan vara en fake. Ja, exakt. Men fortfarande en pissig bil. Ja. Nu ska vi se på något annat udda ser ut som. Och vad fan är det här? Jag har ingen aning, för det står inget A4-papper där. Det är riktigt motorintresse. Ingen aning om vad det är för grejer. Nej, men vad fan, det är typ, jag tror att det är en Le Mans som är LM1 eller så här. Hur, vad den är så ser den snabb ut. Ja, jag tror att det är typ så här LM2. Men det är fan tosigt. Ja, det tänkte vi säga det. Fan, det är en tvåsits ju. Bra riffan. Ja, lätt. Vem äger den, ska man fråga? Jag har ingen aning. Jävlar, den är... Fan, inte mycket markfrigång på den här. Ja, den nu ska vi visa en annan grej som kameramannen kommer få riktigt ståfräs på. Oh. Är det så? Ser kameramannen? Japp. Nej, behöver jag inte. En goldfish. Det här är vidrigt. Efterblivet med V16. Mm. Goldfish. Det här. 408 hästkrafter i en 1986. Hitta någonting annat som är mer efterblivet som får vara på gatan. BMW är alltid BMW. That's why. Det är BMW. Vad ska vi göra i år? Utmana lite. Vi, ja. Nu kör vi, säger jag. Vi gör något som ingen annan har gjort. Helt mongo. Men det här är ju tufft. Titta på den då. Biltema-experter. En 80. Tja. Han som äger Biltema. Hur går det? Jo då. Det går fint. Den blå där, den har ju varit med i kanalen innan. Fast i och för sig. Alltså, många har ju varit med i kanalen utan jag har vetat om det när man går runt så här och filmar och säger folk i bakgrunden. Så. Ja, det är sant, men det kan man ju inte riktigt men räkna. Men det jag fokuserar på, då har det varit skrockon. Vi kollar. Men den här eller står förresten på enligt det, eller? Ja, jag stod och suktade på den förut också, men jag visste inte om jag fick filma den så att jag gjorde inte det. Originaldäcken åt, eller? Ja, ser typ så ut alltså. Var tittar du såna däck idag? Jag har ingen aning. Nej fan, en 3.0 CSL, det skulle man haft. Ut på söndagar. På Sunday Drive som vi ska försöka fixa i år. För att förhoppningsvis är det bättre väder i år. Så det är. Den som bland de första som jag tagit kort på. Och det blir jävligt bra bilder. Gå in och titta på Instagram.
scrolla som fan, för LC nu ser den här videon. Det kommer att vara en miljard jävla inlägg innan den här. Så det är... Här. Alla vet ju vad fan det är för bil. Legendarisk. Fast and Furious. Ja. Vi har två till Fast and Furious bilar här borta. Fast and Furious. Ja, soft. Den är med i både första och andra. Nej. Nej. Nej, det är fan en kappe sån här då. Eller hardtop eller sån här jävla tarja historia. Fuck vad jag har glömt av de filmerna. Den är lila. Och så är det en sån här, inte en sån men en Evo i den här färgen. Och just det, ja men det är den. Ja, eller om det är tvärtom på färgen, jag kommer inte ihåg. Det är den nya Eclipsen, den lila kabben. Ja. En sån jag hade en gång i tiden. Den tråkigaste bil jag haft, 150 hästare. Ja. Och så vet man vad du ska göra. Vi ska gå in och följa SS Styling och deras Instagram, för att det kommer jag... Jag har tagit 700 bilder åt dem. Då har jag en fråga. Ja. Varför ligger det ingen sån där istället för den? Ja, det den var fint. Det är ju han också. Ja, det är ju han, han kändis. Nej. Oh. Nej. Kolla, han har prefspass. Prefspass? Ja, nej, men fint då. Det är fint, ja. Ja. Ja, du, den är fin. Jag måste gå ditåt. Ja. Hej, Faith. Vi försöker få mig att gå runt allihop innan det blir... Jajamän. Den här är i princip identisk. De har försökt så jävla hårt att gå identiskt. Jag tror det är lite annorlunda i fronten. Ajajajajajajaj. Jag vet inte. Ni experter kan ju... Det är ju han som har byggt bilen. Vad är det som diffar ifrån originalet, med tanke på att du har gjort en egen style på det? Oj, det är jättemycket grejer som är diffar. Ja, det är det faktiskt. Nej, då är det bara att det är 20 år som man kollar på filmen. Så kan det vara, absolut. Nej, men det är ju framförallt det som syns är ju vingen. Vi har ju valt att ta en, som vi tycker, lite snyggare vinge. Kan vi falla ner och kika? Ja. Det här är ju TRD-vingen med kolesylfoam. Jag tycker den passar bilen lite bättre faktiskt. Är originalet, eller vad man ska säga, inte kolfiber eller? Nej, det är ju aluminium. Det är med två fötter och sådana blad bara på. Ja, det är sådana gamla, sån typ Need for Speed vingar. Ja, exakt, exakt som vingar. Sen är det, vi har ju bytt de här bakhörnen så att säga, eller spatsen som det kallas. Det är en annan. Det är lite smalare i andra, men vi har valt de här som är lite mer slimmade mot bilen. Så. Det är inte exakt samma fälgar, utan det är ju lookalike också lite sådär. De är väldigt svåra att få tag på. Ja, men räcker att tänka på. Men det är ju roligt att göra lite eget också, inte bara kopiera liksom. Jag känner det, men om man ska göra en exakt kopia, då måste vi göra precis allt. Ja, exakt. Och annars blir det folk som att du missat det där. Ja, men ja. Typ. Det är helt många kritiker. Så vi ville göra en egen look på det, egen touch på det. Likadant dekorer, baserat det. Mm. Ja, det är helt omdesignad, själva figuren där. Den är uppbyggd av två olika. Ja, det är egen design av här. Nu ska jag ta fram originalet här. Ja, vi måste kolla här. Jag kan säga så här, när vi satt och tittade på det där. Mm. Man upptäckte det att det finns en uppsjö av motiv på den där. Och man vet inte vilket som är originalet. Nej, det är så. Och sen, nej, och sen kanske inte är på samma på alla filmbilar heller. Jag vet inte. Det är väldigt olika på de stuntbilarna. Ja, exakt. Här är ju ett klipp ifrån, direkt ifrån filmen. Mm. Så det man ser känns som att det är typ bra biceps och grejer på armen eller vad man ska säga. Det är lite mer definierat. Ja. Man ser ju att det är lite linjer och grejer där nere. Som vi tyckte att de gick upp fel. Men i stort sett är det bra.
flesta ser direkt att det är den här videon. Ja, exakt, ja, men, exakt. Är det 10 år som har tittat på videon? Är filmen? Så lägger du inte på ingen aning om hur mycket man hör när den här micken pekar liksom. Vi spelar in allting därifrån, ja. Så det, ja, så kan det vara. Ja. Så vi får se. Jag kanske klipper och klistrar. Men sidokjolarna är ju de riktiga, fronten, huven. Sen har vi faktiskt valt att ta andra lykter där nere. Hittade Hellas positionslysen till Sobinkus. Jaha. Tyckte att det var snyggare än att ha någon jättestor eller någon gammal original. Det är sant. Ja, det är ganska bra. Man får lite påintressen, man kan hitta på någonting. Sen kan man ju alltid skylla på att de är japanimport, jag måste ha dem där. Absolut. Det är många som har biltema reflexer bara för att jag måste ha det för att få besiktningen på det. Bara för att det är en importbil från typ USA grejer. Nej, men vi försökte ändå lösa saker, så det ska ju gå och funka. Det ska ju liksom vara inga problem att köra på gatan eller besiktningen. Det ska vara klockrent liksom. Man ska liksom kunna använda bilden. Ja, absolut. Ja, men det var ju någon som sa att han visste hur fan man gjorde 999 på den här. 111 så... kanske. Ja, ingen bra. Felträ. Ja, riktigt felträ. Vad fan? Nej, det var dåligt. Jag har slått bra på de här. En gång i tiden. En gång i tiden. De är inte så stora, så att, eller hur? Nej, nu byter vi, nu får jag filma istället. Nu ska vi gå på en, vad jag tycker är mycket typ Stance Nation-hållet i träff, inomhusträff. Jag ser ju något jävligt fett här inne. Men du vet ju om att det kan gå åt andra hållet, så slipper du ha allt blurrande här. Okej, vi provar det då. Jajamän. Ja. Mammas mamma. Ja. Den här har du redan bilder på, för den här är ju sån blivit dödfett. Mm. Men är då min fråga så här. Hur fick de hit den bilen? Har de kört på fälgarna eller? Ja, de har lyft den. Hur många... Hur väger den liksom? Nej, ingen aning. Men så många tummar upp den här videon får så många gånger de har kört på fälgarna. Hit alltså. En? Ja. Och det var kameramannens gilla videon. Stöd likes, stöd likes. Just det, om ni likar videon, då låter det också så här. Gör det? Jajamän, jag lovar. Vänta, jag provar. Fan, helt rätt. Här inne, alltså jag kommer ju ha så mycket copyright strike på det så det är sinnessjukt. Men här inne har vi typ Stance Nation stuk. Oh, fyra dörrars, det är fett. Det är coolt. Jävligt fett. Det här är coolt också. Det är coolt. Det är släpet som är coolt. Tror man får sitta i släpet? Ej, vilken jävla supervagn. Ja, shotgun släpet. Om man gillar A6 så är det perfekt att dricka bärs i. Ja, det var. Ja, det där är riktigt psyka alltså. Det är något mer astufft. Ja. Eller den vita där alltså. Ja. Det här vet jag inte vad det är. Det är någon sån här
Daihatsu eller något. Daihatsu. Ja, men du ser ju. Alla som kör sån här Daihatsu, eller vad fan du sa, tror jag att gjorde det. Är det inte det då? Jag ser ju bara att det är plats. Ja, exakt. Exakt. Jag är dock med för den. Det är ju samma generationer på dem. Ja, jo. Jag är dock med den här. Men den är ju sopfet den också. Det ska inte mycket. Var sitter det någonting här? Så det kan ju vara något sköj i den också. Jag tänkte ju, jag har varit där inne fotat lite innan jag fick kameramannen. Innan du fick kameramannen? Ja. Då är min fråga så här. Varför såg jag inte att det var en vägg här som gömde någonting annat? Så, let's go. Vi kollar vad som finns där. En gammal raritet. Det är det fan av mig. Jag tycker ju att kameran. Ja. Det är en söndagsbil. Ja. Det är definitionen på söndagsbil. Nu är det så att kameramannen tycker om att åka fort, inte bekvämt. Då är min fråga där, hur bekvämt åker den här? Ganska mycket tror jag. Ja, men just nu, den är så här. Ja, det är sant. Jag tror du sitter som en kung i den här bilen. Ja, alltså. Ja, jag tror det med. Det lär du göra. Helt synskigt. Men här då? Vi har en vit bakom här. Den är inte helt original. Åh jävlar! Det här är love it or hate it. Han har gjort en nosejobb. Det här är love it or hate it. Det kan man verkligen säga. Jag tyckte fan det var lite fränt. Nej, den har riktigt jävla överhäng där fram alltså. Ha, riktigt överhäng. It's a caveman, så här. Ja, men lite så. Lite ja, så. Men jag tyckte det var bra. Och en finne. Nej, den var inte så rolig. Nej, men du är döfärs. Ja. Ha. Är det där är bilen. Det är dock ingen RVB, men tokfet. Ja. Satans jävla vinge också. Ja, men det är ju original på den jävla ju. När det är STO. Jo, när det är STO så tror jag att det är original. Nu kommer vi, om jag tror rätt så finns ju folk som kommer crasha oss i kommentarsfältet. Många som gör det. Så kan vi köpa en sån och sätta en LG. Ja! En sån. Röd. 30 km i timmen. Arn och Parking Experience. Let's go. Jag har ingen aning om vad som händer där ute. De körde ju limbo förra året. Eller förra eller vad det var. Får jag se. Det kan bli lite skakigt för jag tror det är ganska kallt. Så kan det vara. Jag kan ha fel. Blacked out Supra. Ja, den var riktigt svart. Ja, vad fan lite bilar i. Jävlar, kolla de som står längs med staketet där då. Jag gillar för övrigt att det är en touch på det. Med gold. Mm. Har han några flås under huvuden eller? Jo, men det kan de burna med. Tror du det? Jag går nog att burna med den här. Jag tror med. Du är väl ingen sån här japskille? Nej. Nej? Han är cash. Han är cash. Åh jävlar! Fan, det är fan till och med mer än min bunt.
Ja. Med tanke på vad du betalar mig så är det ungefär så jag får efter idag. Jag är dyr. Det är burnerier där borta. Ja. Burnerier. Kurven och RRR. Fan, vilka goa A-traktorer det står där. Ja, men vi går vidare här då. Följ med på Arn-trappen på Almia. Tycker vi om tyskar? Jo, men det är väl det som ger, eller? Ja, jag har hört det tidigare i videon, antar jag. Ja, lite kanske. Jag ser något gult här borta. Ska du inte hoppa sönder din bil? Nej. Jo, jag kan hoppa sönder den. Jag kan hoppa sönder min R32 om... Säg inte för mycket nu. 100 000 följare. Då gör jag det. Men om jag får 100 000 följare så kan ju 1+1 matematiken med YouTube ge mig en nysare. Ja, det är sant. Du faktiskt inte blir strikead bara. Och titta. Tysk! Titta! Det är ju någon som har ståfräs igen. Nam nam! Du kan inte säga att det är 10 av 10 om det inte är 10 av 10, för det här är ju 10 av 10. Den andra ersättaren var ju 10 av 10. Ja, men den här är ju ännu mer 10 av 10. Den här är dock laglig. Ja, exakt. Jag är lite... kluven när det kommer till just sån här artwork på bilen, man. Ja. Det ska vara populärt, sägs det ju. Jag kan ju förstå grejen. Ja, grejen förstår jag, men jag är lite kluven. Ja. Som sagt, lite kluven. Det ska inte neka. Vi ska gå och kolla på en direkt importerad Dubai-bil. Eller så är det bara plåten som är det. Åh, titta! Det kan ju vara så att i slutet av dagen här... Så äger ingen... du en ny bil? Nej, så är det här, har Preff blivit en BMW-kanal istället. Kan det vara så? Jag ska inte neka, jag gillar BMW. Det ska jag inte neka. Ja, men det vet jag. Men här då? Tror du han har kört hit? 1000 mil. Enkel resa. Den är fet. Jag tror ju dock att det bara är plåta på den. Tror du det? Ja. Jag tror det. Ja. Fan, är rosa super kanske? Ja, fast i videon ser den vit ut. Ja, faktiskt. Men den är jävligt rosa, är den. Syns det? Jag tänker vi tar bilder på den här, kanske kan få upp det i få upp det bredvid. Vi kan ju lägga något här typ, ja, eller någonstans här, bara för att se att hur rosa är den egentligen. Jo, men nu är det slut på Almia i år. Eller ja, det är väl inte, det är lördag. Men för min del, jag tror inte att jag kommer in söndag. Men det är ingen jävel som vet det. Vad tycker kameramannen? Fantastiskt. Helt efterblivet bra. Och det var nog den sista. Ja. Det har varit jävligt. Jag har tagit så äckligt mycket kort och så mycket videos och jag har ingen aning om jag har det. Så vi får se vad jag har filmat. Jag har ingen aning om det jag själv heller. Men ja, ni har ju sett det redan. Så, ha det gött och tryck på följ.